Morgon. Nu har vi vaknat upp i Mörsil och ska brassa upp lite frukost. Och sen så kör vi med hans bil. Tror du ska köra, Robin? Stämmer. Så långt vi ville, sa han. Lite Jolas skadar väl inte i vardagen? Nej. Jag tänkte diska upp här lite som en fin gest till att vi blev inbjudna. Ja. Vad händer här? Det är ju resan som kör rakning som är ska vara dags. Vi blir erbjuden att låna Trimmer. Tobias trimmer sådär. Det blir ju det på 2-3 veckor så här. Innan vi drar så frågade Tobbe om vi var något vi ville ha. Vi ville väl ha nödproviant kanske till kommande vandringsresor. Ja. Så det blev perfekt. Väldigt uppskattat. Får se vart jag åker nu då. Nu ska jag få köra för första gången på den här resan. Det är intressant. Jag vet inte själv vart vi ska. Nej. Det vet inte jag heller. Men nu landar vi i Mörsil i alla fall. Ja. För första gången i Snöhultsresans historia, både i år och i fjol, så är det första gången jag klev in i förarsätet på en bil. Och jag fick faktiskt ta passagerarsätet. Oj. Ja. Spoken French all day. I despise it, but I'm Nu ringer vi till Björn Ferry, alltså en av mina idoler. Förhoppningsvis svarar han. Och svarar han ska vi höra om vi får hänga med han idag. Hej, välkommen till Björn Ferry. Jag svarar bara på nummer som jag känner till. Så vill du något så skicka gärna ett sms. Ha det gott. Hej då. Ja då får vi skicka ett sms till dig då. Nu sitter vi här i Tobias V60 och han har ju sagt att vi ska få köra hur långt vi vill. Första dagen på hans semester så att han har hängt på här. Nu är han inne och köper lite kanelbullar och dricka. Men vi får se. Jag har ingen aning faktiskt. 'cause we're all the same. We're the devils of this town. We're the devils of this time around. We're the devils of this town. No one speaks our Ja, nu är vi alltså på E45 igen. Och som ni ser så är det Robin som kör. Vad händer här? Strömsund och sen så blir någon kvar av där och sen lyfta vidare helt enkelt. Ja. Nu rullar vi in i Strömsund alltså. Invånarantal så finns det ändå här. Vad svär det är här. Ja, det är frisk luft här. Vi har precis kommit till Strömsund med vår givmilde Tobias som husade oss igår, bjöd mat och nu har jag fått köra första biten här till och med till Strömsund. Det är första gången vi kör bil själva på den här resan. Om jag skulle beskriva lukten då, eller den här luften, så känns det lite som en frisk festivalluft. Ja, det ska vi vid säga. havet. Det är lite kall bris så också, men det är ju otroligt frisk här. Nu skapar vi trafikkaos här i Strömsund. Det är man inte vana vid, tror jag. Och, ska vi gå på Grand då, eller? ja, varför inte? Grand. Inte nog med att han har bjudit oss igår och kört oss hit, eller nu bjuder jag även på lunch då innan vi drar oss vidare och vi säger ju inte nej. Jag har hoppat in på hörnet och beställt 3 stycken oxbringor. Jag vet inte riktigt vad det är här. Kött. Det är ungefär det jag vet. Ja. Man får rotmus till också, det är trevligt. Ja, det har jag inte ätit på jättelänge, vad säga. Och det brukar ju vara rätt smaskigt. Ja. På väg ner till Strömsunds bygdegård. Eller Hembygdsgård. för att kolla in Dundermarknaden. Det är det som slår oss liksom, när vi jobbar oss igenom alla små städer eller små samhällen i Sverige. Att det är ju
Alla har någon härlig. Ja. Och vi har lyckats pricka in rätt många på vägen upp. Ja, Det är så här roliga. Only thing we know. Oh, parks and squares. The lake. Då har vi alltså sevärdheter i kommunen. Kanske man ska dra vidare då. ja, det kanske borde göra det. Nu har vi sett en kille här och han hoppar snart in i bilen, men vi ska se om han ska vidare och om vi kan då åka med han. Det kan vara så att han har andra folk. Jag går ut och hör med honom. Tjena! Fixat skjuts här fram till Vilhelmina, vilket Tjena. är i Lappland, va? Ja, tjena. Tjena, Hugo heter jag. Robin. Tjena. Robin. Ja, tjena. Jag kan gå i god för dem att de är ofarliga. Ja, vilken tur. Jag bjöd hem dem igår och tog med dem på lite käk och så. Nu har jag kört dem en liten omväg på 14 mil här. Du är på väg då? Ja, jag ska hem nu. Jag bor i Mörsil. Ja, ja. Jag kom ju från Åre och var där och jobbade nu så. Alltså, Jaha. men då hämtar vi Har du mycket grejer eller? Vi har 2 backpacks var. Eller en backpack var det. Ja, en backpack var. Så är det. Ja, vi är nog så trycka inne på Vi kikar på det. Det var väldigt enkelt. Ja. Och det är skönt när man kan rida på den vågen. Ja, Men grabbar, det var trevligt att träffas. ja för fan. Ta mig väl På sin plats. på... Tack så jättemycket för hjälpen. Tack. Ja, Ha det gött nu. ja, ha det. Hugo ringa Heidi, Björns fru. Ja, och hoppas att hon... Ja, hejsan, mitt namn var Hugo. Hejsan. Hej, det är så här att jag och min kompis Robin, vi gör en... Okej. Björn har varit en av mina stora idoler länge och vi hade tyckt det var hemskt kul att träffa er och kanske hjälpa till med skogsbruket eller något sånt där. Vi liftar som sagt runt i Sverige. Okej. Alltså här är det, vi är mitt i en tv-inspelning så det är tyvärr inte läge. Vi har några minuter här emellan när vi planerar och sen är det på med Aha. min process. Okej. Ni har inte tid att bara säga hej om vi skulle komma förbi och... Ja, det ska vara om det blir tajmat. Vi har inte bestämt det, men eventuellt ska vi vara med. Stefan Löfven kommer ju att hålla något tal i Storuman ikväll. Det låter ju bra, det kanske ändå finns en chans att träffas. Ja, är vi där så är vi där. Då är det inga. Men jag kan tyvärr inte ge, det finns inga möjligheter att ge några definitiva svar. Nej. Tyvärr. Nej, men vi får tacka för den möjligheten i alla fall. Ja, men ni lycka till. Ha det så bra. Ja, detsamma. Ha det gott. Okej, hej. Hej, hej. Ja, hej, det var ju lite bättre att svara. Hon svarade efter typ 2 signaler. Dock så hade de just nu var igång och spelade in en annan dokumentär för SVT. Lite mer legit än våran kanske. Och kör vi in i Lappland. Där var vi i Lappland. Sate! Vad roligt. Ja, jävla Vad vi skrattar hemma. Oj, oj, oj. Det känner du ren luften blir. Ja. 1500-1600-talet någon gång, då var det en drottning som fick 3 socknar uppkallade efter sig, 3 kommuner, och det var Vilhelmina, Dorotea och Fredrika. Då har ju resan som vanligt tagit en annan törn än vad vi trott. Vi hakar på här nu Robin till Vilhelmina och även till Saxnäs som skulle vara makalöst vacker natur. Marsfjället, södra Lapplands högsta topp. Oj. 1589 meter över havet. Oj, shit. Vi har alltså tagit oss till något som kallas för trappsteg. Otroligt vacker fors där. Det ser ut som trappsteg här hela vägen.
Berätta var vi är, Robin. Vi är i Saxnäs. Det här är alltså Saxnäs. Heter detta fjället här Saxnäs eller? Nej, det är byn som heter Saxnäs. Ah. Det är Marsfjällen. Då heter det är Ropen tror jag. Det är Sottan. Och så sen då Marsfjället ligger, om det är den toppen man ser där borta då. Liksom mellan de där två. Men man ser inte riktigt hela Marsfjället. Pinnbröd. Pinnbröd ja. Ja, det är ju en typisk norrländsk klassiker. Det är ju klart man vet om det. Seriöst? Nej, aldrig talas om det. Ja, men det kör vi även i Skåne då. Sätt tätt. Ska man bara säga så här? Det blir snyggare va? Försöka putta in den här. Nu är det ju lite så. Behöver lite vaselin tror jag. Ja, men Smakar det då? nybakt bröd. Gött. Nje. Vadå? Fjället där. Och det vet jag 100% säkert att det är. Jag är på Saxnäsgården och jag har blivit personal här. Vi hoppar in på personalfikan. Ja, det är lika bra. Ja, faktiskt. Extra knäcka Det är lite. Lasse här som delar ut glass. Lasse glass. Rökt röding, Vad har vi här? lite tunnbröd och en löjromsdipp. Wow! Är det till oss då? Ja, till liftarna. Oj! Men om ni inte vill ha det så... Så tar Lasse. Ja, men nu kör vi. Då tänker jag att den Jag tar den här då. Du får inget tro. Tjena, vad är det som händer? Jo, men nu har vi ju som lite tack för att vi får bo här så får man ju ställa sig och laga lite mat åt ungkarln här. Så det blir lite ugnsbakade rotfrukter, lite burgare och halloumi. Hugg in! Och en Keep on Rolling. En av mina favoriter. Som du ska lira då? Efter Refugee hoppas jag inte låter. Du spelar ju gitarr varje dag ju. Ja, faktiskt. Efter att ha fått en privat guidning av Robin bland fantastisk natur i södra Lappland så avslutades dagen med lite hederlig tv-spelande medans midnattssolen aldrig la sig. Bloggen, alla där hemma, hela pressen, radio-tv. Vi sitter i Vilhelmina och har haft en bra dag på många sätt. Men vi har tagit oss långt. Vi har fått se otroligt mycket och mött trevliga människor. Längdperspektiv här uppe är ju helt annorlunda än nere i södra Sverige. Jag vill bara se på vad vi plöjt idag. Vi har kört 450 kilometer, alltså typ en femtedel av vad vi har gjort totalt har vi gjort idag. Ungefär. Sen så när vi åkte med Robin så skulle han stanna i Vilhelmina och erbjöd även mat, eller husrum för natten och också en tur ut på fjället här ute. Så vi körde på det istället. Och, det börjar väl egentligen med att vi såg fjället från långt iväg. Ja, just det. Och liksom, det såg helt fantastiskt ut. Det ser ut som någon Sagan om ringen-film. Och så sa väl Robin liksom, ja men fan, synd att vi inte hade mer tid, annars skulle vi kört bort och kollat. Och sen sa vi, ja men vi behöver inte egentligen åka till Storuman. Så sen blev det att vi hängde på, tog en fjäll, ska man säga, sightseeing. 16 mil sightseeing. Och det var fantastiskt. Sånt här som vi ute efter. Ja. Liksom, vi hade ju aldrig någonsin kommit bort dit. Om inte det var för det här liksom.
Och det är de människorna man tar vägen, man aldrig vet varför man kommer sova eller vart man kommer ta vägen, så det är så fantastiskt. Så vi var ute där om söndags, kom tillbaka hit och vi lagat mat ihop och det har varit en enkel dag så sett. Verkligen. Vi behövde inte stå och lyfta utan vi hoppade bara ut och bytte bil. Och vi var hemma hos hans föräldrar och vi träffade lite andra kompisar till en kaffe. Så det har varit liksom helt suverän dag egentligen. Ja, jag har varit bara trött idag. Jag har varit helt slut. Ja, det har varit liksom mer tyst idag tror jag. Jag tror jag försöker att liksom inte, jag tror inte det lönar sig inte att man blir gnällig eller vresig eller någonting sånt, tycker inte jag. Så att, nej. Jag försöker hålla låg profil istället och så kanske ligga och sova bak istället i bilen. Vad det tar oss. Det vet vi inte.